Hon sa det när jag stod, när jag hade radion på, men det var svårt att få igång Thomas Ledin då. Ja, jag väntar. Det är 13 grader, men för i helvete! Har du verkligen mot dem på? Eller? Urban! Ja! Ja! Blir du kvar där? Ja. Hej då! Oj! En ny båt! Ja, det är för att... Ja, det är en dag imorgon då. Ja! Jag är inte på han nu, Sebastian.